ska hälsa alla välkomna. Ulf Nilsson heter jag. Jag är ordförande i Haninge hembygdsgille. Presentationen vi ska höra idag om vägnamn i Haninge är ett gemensamt arrangemang mellan Haninge hembygdsgille och Haninge kommun. Och då har vi ynnesten att få vara i kulturhuset här. Även om vädret är lite bitigt idag, men det är jättekul att se så många här. Och jag ska ju också passa på att säga det att det är naturligtvis okej att komma på de här föreläsningarna även när man inte är medlem. Men vi ser ju gärna att man är med och stödjer vår verksamhet så vi kan göra ännu mer av sådana här saker. Och det är bara att prata med någon från oss här så talar vi om hur man gör. Så en sån där plugg måste man alltid göra innan man... Det finns folk här på bordet. Det finns alla, någon som fixar det hur lätt som helst. Dagens föreläsning då handlar om vägnamn i Haninge. Och här har vi föredragshållaren Kjell Eriksson som är till och med före detta stadsingenjör i Haninge kommun. Han kommer att presentera sig närmare själv sen. Vi kommer att hålla på ungefär en timme. Det beror på, alltid beror på hur mycket frågor och sådär det blir. Och vi kommer överens här om att det är nog okej att ställa frågor under pågående presentation. Bara det inte blir för mycket så vi stör hela tidsschemat. Men så det är inga problem. Och ska bara säga det. Välkomna och tack för att ni kom hit och hoppas att ni får en kul stund. Varsågod Kjell. Tack. Ja. Jag ser också trevligt att det var så många som kom trots vädret. Det passar ju bra då när jag visar min första bild. Att det här är ju någonting som engagerar och intresserar. Det har jag märkt vid hela den tiden jag jobbar med det här. Jag heter alltså Kjell Eriksson och är urinvånare i kommunen. Född och uppvuxen i Vändelse. Bott på ett antal ställen i Handen och i Jordbro. Och har jobbat på kommunen i större delen av mitt yrkesverksamma liv och där jag sysslar med lantmäterifrågor. Och där gör vi ju inte bara avstyckningar av tomter utan vi gör kartor. Jag har varit med och tagit fram kommunkartor och cykelkartor och allt vad det är. Och en av arbetsuppgifterna som jag också haft det har varit handläggare i vägnamnsfrågor under princip 35 år. På senare tid så ingick jag i den så kallade namnberedningen som finns i kommunen som jobbar med namnfrågor, inte bara vägar utan kommunala anläggningar och så vidare. Och det är därför jag har blivit lite smått nördig när det gäller det här med vägnamn och orter. Vilket gör att när jag är ute och åker i Sverige gör det så och läser på vägskyltarna så snurrar till varför heter det så, varför heter den här orten på det här sättet och det måste jag ta reda på. Och på den vägen ner. Och jag skrev en liten artikel i tidningen Hembygdsgillet senaste nummer och som handlade om någonting som jag kallar det för onödigt vetande. Och det är lite av det kommer ni att få lida av idag. Vi kör. Men allra först då när vi pratar om det här med ortnamn. Då måste man beskriva vad det är. Man tror att det är en tätort eller en by eller ett samhälle. En ort. Men en ort rent formellt är betydligt mera. Det innefattar ju alla våra gator och vägar. Det betraktas som ortnamn, kvarter, sjöar, fjärdar, åar, berg, skogar, åkrar och så vidare. Och som det står i den här beskrivningen av ortnamn, när man definierar det, så även länder, Sverige, är en ort. Allt som har en placering, en punkt eller ett område som är allmänt använt är ortnamn. Och därför kommer jag komma in lite grann, bara inte bara på vägar. Ja, jag fattar. Hur kan berg vara ett ortnamn? Vadå? Du säger att berg är ortnamn.
Det är ortnamn, ja. Allt är ortnamn alltså. Allt det där, allt som är har ett namn som går att definiera som en punkt eller en yta är ett ortnamn. Så kanske man inte använder det i sitt dagliga tänk, men det här är den formella definitionen. Jag förknippar det lite mer med staden vid ett samhälle. Ja, det gör det också. Att ett land är nog lite svårt. Nej, det går med. Men okej. Okay. Nu ska vi se vad det händer där. Man fortsätter. Ja, kommer vi in på Haninge-kommunen då? Så, det går inte att definiera exakt, men mellan 8-10 ortnamn finns det bara i en kommun. Det är lite att hålla reda på. Och av de där 10 000 ortnamnen är ungefär 1350 befintliga vägnamn. Därutöver finns det ungefär 250 vägnamn som har funnits, som har av olika skäl försvunnit. Inte byggts ut eller fått ett nytt namn eller så vidare. 1000 öar och kobbar har vi som är namnsatta i kommun. Är det Lantmäteriverket som har de där i sin databas? De har de här i sin databas, ja. Och antingen där eller i ortnamnsarkivet i Uppsala. Där finns mycket av de här gamla torpnamnen och så vidare. I Lantmäteriets databas eller Lantmäteriets kartor, där är ju sånt som finns kvar idag. Det finns mycket ortnamn som inte är ett torp som är rivet. Här ser du en karta från början av 1700-talet. Det är Västerhaninge. Bara på en sån karta kan ni se hur mycket namn det finns. Och på den här tiden var det inte vägar, utan det här är ju gårdar, torp, byar. Och så ser hela kommunen ut. Det är bara ett litet utdrag av en karta som täcker hela kommunen från 1700-talet. Lite grann mer om ortnamn innan jag kommer in på mer konkret. Det är ju, man kan ju se ortnamnen som en fornlämning, ett textmeddelande från förr. I princip alla äldre ortnamn beskriver ju någonting. Den talar om vem som bodde där eller vad det var för yrken eller hur naturen ser ut och så vidare. Så man kan läsa ut väldigt mycket ur ortnamnen som man kanske inte tänker på. Man bara vet att det heter. Och det är därför jag har skrivit också att när man börjar forska lite så märker man hur mycket spännande det finns gömt i våra ortnamn. Ja, hur går det till då när man beslutar nya vägnamn? I kommunen finns det ju en policy som är antagen av kommunstyrelsen. Den senaste upplagan är från 2018. Där regleras hur man hanterar det här med att sätta namn på vägar, kommunala skolor och kommunala idrottsplatser. Jag säger kommunala för att privata, de kör ofta sitt eget race. Fast kommunen är gärna med, vill gärna vara med som rådgivare där. Här finns mycket bestämt vilka regler man ska ha och hur rutinerna är. Det är inte bara att sätta ett ortnamn, utan här handläggs det av en namnberedning som kommer fram till något förslag. Skickar ut på remiss, bland annat till hembygdsgillet. Men även till post och polis och så vidare för synpunkter. Sen tittar man på det och ser om de är vettiga. Går fram ett förslag till stadsbyggnadsnämnden. Som då har på delegation att besluta i de här frågorna. Så det är en ganska lång procedur. Och det är en sån där procedur kan ta ett halvt år med remissförfaranden och så vidare. Ja. Men har man olika regler för olika kommuner eller varför finns det en anledning? Ja, det var en bra fråga. Det där skulle jag vilja, ja, det var lite stolt att säga att Haninge kommun var ganska tidig att göra den här. Jag var själv med i bearbeten. Sen har jag upptäckt att den är väldigt plankad
av väldigt många kommuner i Sverige. De ändrar ju lite ord och grejer så det stämmer sin. Men alla större kommuner har sådana här regler. I småkommunerna där kanske det går direkt till kommunfullmäktige som tar besluten. Därför den, där kan man ta även de här... Jag började ha en liksom. Man måste börja långt innan 2018. Ja, den första policyn kom på 70-talet. Okay. Före det gick det på helt andra lösa boliner. Då var det ofta, det är inte alltid bara kommunen som namnsatte vägarna här, inte ens i tätorten. Utan det var vägföreningar, sportstugeföreningar, villaägarföreningar, Norrby. Alla de namnen är satt av Norrby vägförening i Vändelse. Och någonting som heter Vändelse Gude vägförening. Alla de här vikinganamnen, de kom innan det fanns någon policy då? Ja, vikinganamnen kom inte på vikingatiden. Det kom långt innan det fanns någon policy. Ja, det kan man säga. För de äldre namnen, den första policyn var ju som sagt var från början på 70-talet. Sen före det fick man använda... Bara, det var ju de politikerna ytterst som beslutade när det var kommunala namn. Men det fanns ju alltid en handläggare som rekommenderade namnen. Den här artikeln som vi pratade om i senaste nummer av Glimtar som ligger här. Där skrev jag ju en lite grann om det här med vägar. Och det var med anledning av det som jag var tillfrågad att komma hit ikväll av hembygdsgillet. Och där har jag en rubrik som heter Kuriosa eller onödigt vetande. Det är upp till var och en här att bedöma om det är kuriosa eller onödigt vetande. Sista meningen tycker jag var bra. Sista meningen. I annat så rekommenderar jag någon annan mer nyttig. Ja, okej. Okay. Bra, Kjell. Bra, bra. Och då börjar vi lite ur den artikeln. Jag vet inte om några har läst den, men det kanske ingen orkar. Men den tar bland annat upp hur gamla är våra vägnamn? Vad är våra äldsta vägnamn i den här kommunen? Det vet man ju inte. Det är ju, man har väl haft namn på sina gamla vägar i flera hundra år, flera tusen år kanske. Det vet man inte, men de var inte nedtecknade eller fanns inte på några kartor. Utan det var bara att man gruppen som bodde i området kallade det för någonting. Men några som ligger, som jag kallar det, tio i topp. Det är Dalarövägen, Landsortsvägen och Vitsovägen. Jag kommer att visa lite varför. De är ju väldigt gamla. Det finns många andra gamla vägar också. Kalvsviksvägen. Även om det namnsattes senare så man kallade för det i flera hundra år. Det första riktigt offentliga beslutande namnen det var ju på Dalarö. 1850. Eller 1859 närmare bestämt. Stor 50-tal. Då var det... någon badhusläkare som tog tag i det här. För Dalarö var ju liksom verkligen en tätort då. Med smala gränder och där namnsatte man. Och det dokumenterades och beslutades. Det är det äldsta beslut jag har sett på vägnamn. Formella beslut. När man tittar på övriga kommunen så finns de första... formella och offentliga namnsättningar först från början av 1900-talet. Men det låter väldigt sent 1859. Ja, som det var offentligt beslutade. Ja, precis, men det måste jag veta att det är långt tidigare. Ja, namnen fanns ju, men det fanns ju inte nedtecknade på något sätt, utan det var ju bara... människorna som bodde i området som kallade det så. Det är som jag ser i Dalarövägen. Det kallades det ju för försäkt på 1600-talet. Det var väl de som besökte Dalarövägen. Ja, men alltså man ville få lite ordning och reda. Det blir ju ofta så att
Vissa grupper kallar en gata för ett namn och någon som bor en bit ifrån där kallar den något annat. Och då vill man reda upp det där genom att ta ett officiellt beslut. Ja, de som bor i Dalar tror jag, säger att de åker hem. De som bor i Stockholm åker ner Dalar och vägen. Det var jag tror. De som bor i Stockholm åker ner till Dalar? Om de åker till Dalar åker de Dalar i vägen. Ja. De som bor i Dalare, de åker hem när de åker hem. De åker inte Dalarevägen hem, utan de åker hem. Ja. I Stockholm tror jag man hade varit Dalarevägen. Då kan jag gå lite utanför det här, men vi har ju en väg som går från Dalarevägen nere vid Västerhaninge kyrka, som går tvärs bort till Västerhaninge. Mm. En väg som inte varit namnsatt, men den har funnits ganska länge. Sen på 70-talet bestämde man att namnsätta den. Och det var väldigt knepigt, för att Västerhaningeborna, de kallade den för Österhaningevägen, för den gick ut Västerhaninge. Och de som bodde i Österhaninge, alltså i kyrkbyn där, de kallade det för Västerhaningevägen. Så att ena sidan på vägen hette ett namn och den andra hette något annat, va? Ja, men det är för de som står i Stockholm. Ja. Ja, och det ska du få se varför. Jag kör vidare. Ja, jo, det brukar vara så. Här har vi ju lite grann, den här kartan är från 1690. Då finns det tre stora vägar utvisade här. Om ni ser så ligger Stockholm högst upp. Så går det en väg ner här i Handen, eller rättare sagt där uppe i Handen, korsningen där. Och det är den vägen, och den går inte till Nynäshamn. Den gick ju till Landsort. Nynäshamn fanns ju inte. Mer än kanske några torp och så vidare. Det var inget samhälle på 1690. Så det är en väg som går ända ner till Landsort. En som går från Handen ner till Dalarö. Och en som går från Västerhaninge till Vitsobrygga. Den går väl inte via Handen överhuvudtaget? Handen syns inte. Nej, Handen fanns inte som samhälle, men den punkten i Handen, den korsningen. Ja, det är Dalarevägen. Och där är ju anledningen till att jag tog upp de där tre namnen. För jag har ju sett namn från slutet på 1690-talet på kartor där det har stått vägen till Dalarö, vägen till Landsort, vägen till Vitså. Och det med andra ord så var det Dalarvägen, Landsortsvägen och Vitsovägen. Och tittar vi på det du pratar om, så Dalarvägen gick från början ifrån Stockholm till Dalarö. Och Landsortsvägen började i Handen och gick via Ösmo, och Ösmo ett gammalt samhälle, och ner till bryggan där man åkte ut till Landsort. Det var de stora vägarna. Och här har du Dalarövägen ända från Stockholm. Och inne i Stockholm, första biten, hette den Södertörnsvägen. Men sen ändrade Stockholm det. Så att Nynäsvägen, den kom långt senare. Så Dalarövägen var, det var ju den stora målet när man kom från Stockholm. Ja, det var Dalar och det var Landsort. Men då åkte man ja, den vägen vi kallar för Dalarevägen, och man åkte runt andra. Ja, man åkte fram till korsningen här. Nej, men vägskälet är ungefär det vägskäl som är idag. Ja, det var lite historia. Det här är lite det jag kallar onödigt vetande. Här har vi längsta och kortaste vägen i kommunen. Vilken tror ni är längst? Jag har lagt två förslag där, för det är någon av dem. Dalarövägen eller Nynäsvägen? Och då menar jag Nynäsvägen inom Haninge kommun. Alltså från kommungränsen vid Vega ner till kommungränsen vid Landfjärden. Sen är det alltså inom kommunen. Just Dalarvägen.
Ja, det var knepigt och det är knepigt. Det skiljer nämligen bara 500 meter. Men, jag tänkte säga det att den är ungefär lika lång. Ja, men det var ju ett par rätt här. Dalarövägen är den som är 500 meter. Den är 2250 meter. Och den andra är 2 mil och 2 kilometer. Så det är de klart längsta. Kortaste då? Det är lite svårare. Ni vet inte om ni känner till de här vägarna, men jag har lagt fram några, men det går inte att säga riktigt vilket som är den kortaste vägen. Men när får jag på vilken är äldst utav de små vägarna? Vad säger du? Vilken är äldst? Det är ju Dalarövägen. Nynäsvägen är ju långt senare. Den heter ju Landsortsvägen som jag sa nyss. Kortaste, det finns alltså ett antal vägar som är ungefär 25 meter i kommunen. Det är svårt att definiera, för det finns ju vägar som egentligen är längre men bara har blivit utbyggda i 25 meter. Och då vet jag inte hur man ska räkna det, men vi har några. Vi har ju Anunds gränd här i centrum. En kort snutt, den gick jag stegar om dagen till 30 meter. Dvärgbacken på Dalarö, en liten snutt. Horsvägen kommer jag ha en bild på här snart. Och bland de senare vägarna så har vi Bogränd i Vega, nybyggd. Den är inte mer än 30 meter. Så det finns en del snuttar. Och var ligger Anunds gränd? Den ligger inne i centrum. Vägarna inne i centrum är... Nej, jag ska fråga sen. Ja. Inne i centrum så är ju de här gränderna döpta. Det finns adresser inne i Haninge centrum. Gamla kommunhuset hette Runstenstorget. För det hette torget där inne. Vad sa du? Fyra. Ja, fyra. Var det någon fråga? Ja, jag bor i det här höghuset här bredvid, Vicken. Nyhetsvägen 84. Ja. När vi flyttade in så kom aldrig några företag och levererade varor till oss. Därför Nyhetsvägen 84 låg i Västerhaninge. Ja, det är varför blev det så? Det måste vara efter du har blivit pensionär, misstänker jag. Nej då. Ja, det har jag full koll på. Det tog det med 2-3 år att få Google att flytta på det. Ja. Alltså det är ju så i kommunen. Vi har ju på många ställen samma namn. Vi har 30 dubbelnamn i kommunen och 5 trippelnamn som finns på 3 ställen. Och Nynäsvägen, den fanns ju i Östra Haninge kommun och i Väster Haninge kommun. Och det var ju separerade kommuner, och när man namnsatte och nummersatte så gjorde man bara för sin kommun. Så i Väster Haninge börjar man med 1 och i Öster Haninge kommun börjar man med 1. Och då, sen slog kommunerna ihop och då var det rörigt. Och då tog kommunen ett beslut att numrera om dem i Väster Haninge genom att lägga på 200. Alltså ettan blev 201 och så vidare. Det fick hembygdsgillet tingshuset känna av att man la på 200. Mm. För det där problemet dök ju upp. Men det problemet har vi på många ställen med samma namn. Det har hänt olika komiska saker. Vi hade 2 Annebergsvägen, en i Västra Haninge och en i Vändelse. Det finns en story där när någon beställde ett lastgrus. Och åkte ner till Västra Haninge, Annebergsvägen och tömde det där på uppfarten till garaget. Så de inte kom in när de kom hem. Det skulle ju till Annebergsvägen i Vändelse. Du är lustig när du ringer så vi kan inte hitta var du bor någonstans. Men det är Haninges högsta hus här. Vi ser inget hus här då. Vi tar dem ut i Öster Haninge. Ja, jag vet. Men det därför har ju kommunen har ju jobbat med de här dubbelnamnen. Man har ändrat ett antal. Men det var inte lätt, för det var jag med och jobbade med. Ingen ville byta namn. Men alla ville att de andra skulle byta namn. Och då fick vi ta en princip att där det var mest boende, de fick behålla namnet. För då var det ju mindre människor som drabbades av det. Ja, jag ska visa någon bild här. Vilken var kortast av dem? Ja, jag kan inte säga det, för att de är ungefär 30 meter. Så att, jag utser inte någon segrare här, utan det är delat första plats. Jag röstar för Hebes gränd.
Eller 25 meter också. Ja. Så här har vi ju en av de här som jag kallade korta, Horsvägen i Norrby. Som ni ser så är det inte mycket till väg. Det finns en väg, det finns en vägskylt som sitter kvar. Jag var fotograferad av den. Den som kan se någonting så ser man H-O, det står Horsvägen på den här invuxen i buskarna. Och vägen är en större väg som jag står på här och fotograferar. Den går ungefär 30 meter in. Och det finns en hel del såna här gamla vägnamn som av olika skäl inte har byggts ut. Ingen segrare, men massor med andra platser. Här är en annan sån, Vattenvägen på Dalarö. Det är en väg, det står en vägskylt, Vattenvägen. Det är ju en liten igenvuxen gångstig ner här. Det var väl antagligen för att det inte var vatten där. Ja, det finns ett antal såna här små springer mellan det här tätbebyggda. Och det här var ju med anledning av branden som var på Dalarö någon gång, jag vet inte när i tiden, men halva Dalarö brann ju ner. När man byggde upp då så gjorde man såna här vattenvägar där man kunde hämta vatten om det skulle börja brinna. Den här fick till och med heta Vattenvägen. Var det ett nytt foto eller var det... Vad sa du? Var det ett nytt foto? Ett nytt foto, ja. Ja. Det ser så gammalt ut. Nej då, det där... Det är ett gammalt fort. Ja, men det står sådär. Jag har varit nere och fotograferat det där själv. Ja, vad fint. Det här då? Hur bedömer man vad det ska heta efterleden? Vägen, stigen, gränden, backen och gatan och så vidare. Det har ju blivit, är ju lite inkonsekvent ibland. Framförallt väg och gränd och gata. När är det gränd? När är det gata? När är det väg? Men som ni ser här så är ju 57% av kommunens vägar heter ju vägen. Och faktiskt, fast man tänker man inte på att stigen kommer som andra alternativ. 145 vägar slutar med stigen. Och det har ju mycket med landsbygden att göra. Där finns det mycket stigvägar, ja. Hur fick man till Poseidons torg? Ja, det kan vi ta sen också, för det finns historia efter det med. Gränden har vi ju ett antal. Normalt är gränd, det är egentligen en liten kort återvändsgata från början. Kallar man gränd in i Stockholm och så vidare. Här finns det ju gränder som är genomfartsvägar. Men vad är skillnaden mellan en väg och en gata? Ja, det är intressant. Då kan vi titta här då. Det här med gata. Det finns endast 28 stycken gator i Haninge kommun. Och det är trots att det numera är utbyggda stadsmiljöer där man normalt har gator. Vi har ju Brandbergen. Där är det ju gator. Det är ju Oxensgata, Skyttensgata och Träffgatan och vad de heter. Det tar mycket. Men utöver det har vi en enda gata inne i tätorten och det är Klockagatan i Västerhaninge. Sen har vi ett antal, fem som heter gata, som är små kostigar tänkte jag säga, små som av någon anledning är gator som inte alls har med den här stadsmiljön att göra. Här har vi ju Vallgatan nere i Lennåker, en liten grusväg som går upp till Nåker. Så man har inte varit konsekvent när man har använt det här med gata och väg. Skulle man nu bygga en skarp tätort så skulle man nog använda gata. Det är ju lite olyckligt det här nya södra området med Arkens väg och vad de heter. Det är ju gator egentligen. Men man ville inte kalla det för gator därför att den ännu mera tätorten där vi befinner oss nu, det är ju vägar. Och det är ju sedan gammal tid och det har man inte velat ändra på. Det heter inte Bragegatan eller Vikingagatan, utan det är vägen. Lurgatan, det känner ni väl till, ute på Utö. Det är en liten snutt där mellan arbetarbostäderna. Det kallas gata.
det här är ju någonting som ibland dyker upp, som jag som har jobbat med det här, man får frågor om det här med memorialnamn, alltså namngivning efter personer. När gör man det? Vi har 70 gator i kommunen, eller 70 vägar i kommunen som har ett personnamn. Och av olika skäl. Det är ungefär 5% av alla vägar. 91% är män. 9% är kvinnor. Och det har jag skrivit någonstans här i min artikel att det kanske är någonting för namnberedningen att ha med sig i jämlikhetens tider. När man sätter nya namn efter person, ja. När jag koppling till det, var det förut om olika efterled då. Hur vanligt är det att man inte har något efterled alls? Nu, just nu kommer jag på Esplanaden i Vega. Jajamensan, det finns många. I Norra Jordbro har några som jag kommer till här. Okay, ja. Det finns rätt många. Det är för att vara lite omväxlande. Det är handläggarna som har föreslagit och ibland tagit bort det här med vägen. Namngivning efter personer, det är ju känsligt. Man namnger ju inte en väg eller gata eller någon plats eller någonting efter nu levande personer. Det har varit misstag i Sverige genom det. Man har döpt personer som sen har dykt upp, som har levt och sen har dykt upp ett lik i garderoben så att säga, så man får ta tillbaks namnet, och det är ju ytterst pinsamt. Vi har ju en park här som kallas Östbysparken. Kommer till det också, om jag hinner, tiden går. Men det är ju så här, och det ska vara en person som klarar en tydlig relation till den namngivna platsen. Det är inte alltid man följer det. Inte minst i det som du nämnde med parken här. Och personen ska vara väl förtjänt. Men det är en man ska vara försiktig när man namnsätter efter personer. Så mycket kan man säga. Man ska inte bara vräka ur sig lite snabbt. Jag har fått många samtal om någon som har ringt när jag jobbar aktivt på kommunen. Kan vi inte döpa om den här vägen till vad det nu var, Svennes väg eller någonting? Varför då? Oh, men han fyller 50 år på nästa vecka. Och vi skulle vilja ge honom en namnskylt i present, va? Ja, det har lika så det någon som ringde och ville byta något namn till Linneavägen för att deras dotter skulle döpas till Linnea. Så hon tror att det är så enkelt det att döpa om vägar. Ja, där var, hoppade jag nog över den. Ja, det här var lite sammanställning vad de här, vad det är för persongrupper som har egna namn. Det är mycket privatpersoner, nybyggare, som själva satte namn på sina vägar på 30-40-talet. De byggde, det finns rätt många sådana, de var första nybyggarna och då fick vägen heta det. Det förekommer inte nu, inte på kommunala vägar i alla fall. Men många vägar är ju efter personer, och det är ju i första hand besättningen på fartyget Vega som har fått ge namn till 15 vägar. Ja, en hel stadsdel. Vadå? Det är en hel stadsdel. Ja. Inte bara vägnamn, utan det är ju andra namn som har med vägarexpeditionerna att göra också. Det är ju 35 namn i väg eller 40. Vetenskapsmän, författare har vi 10 historiska personer. Och då tänker jag på de här namnen som finns på runstenar bland annat, som har fått gett namn i historiska personer. Här har vi lite exempel på historiska namn. Torjuts väg och Hjelmvis backe. Hjelmvis backe ska det vara mellanrum mellan Hjelmvid och backe naturligtvis, men så här ser det ut. Det är ju en runsten som står uppe vid Söderby gård som innehåller de där namnen. Det har vi på flera ställen i kommunen. Torfastleden är efter en Torfast på en sten. Andra som vi har döpt efter personer, det här är Anders Fransens trappa på Dalarö. Som för, vad blir det, var ju någon gång kring år 2000 någonting som man hedrade honom med en eget namn. Och här är själva invigningen av den. Den som står och drar av skynket där, det är ju
Louise Edlin, alltså Malin på Sallkråka. Hon har ju sommarställe på Dalar. Hon hade äran att få avtäcka den här skylten. Och bakom står kommunalrådet Ulf. Vad heter han? Ulf? Ja, just det. Där har vi en väg som heter Runebergsvägen i Norrby. Ja, väg och väg. Den får väl vara med i de där kortaste vägarna. Det är en trappa som går upp till ett hus. Uppe på berget där, och vid trappan går upp, där bodde en person som heter Rune. Kallas ju för Rune på berget. Och vägen, finns en vägskylt där som står Runebergsvägen. Det finns ingen dokumentation när den har döpts. Det är bara en vägskylt och en adress. Det är mycket så att man får hitta. Jag har ju hittat säkert 50 vägnamn i kommunen när jag varit ute och åkt som inte fanns dokumenterade. Här är ett sånt exempel med snygg vägskylt, kommunal vägskylt. Det här, känner ni igen den? Ja, det är ju nere i parken här i Handen, Brageparken. Och här har vi ju en känd skulptur som är gjord av en skulptör som heter Arvid Knöppel. Arvid Knöppel bodde under en period på Dalarö, hade sin ateljé där. Och därför finns det en väg som heter Knöppelsbacke på Dalarö. Så att han finns både i Handen och i Dalarö, kan man säga. Men det är ju ofta den vägen man tar personnamn. Någon som har gjort någonting i kommunen. Något positivt. Här har vi två andra vägnamn. Ganska nya. Ingrid Horn och Iris ligger i södra Handen här. Vilken Ingrid och vilken Iris är det här då? Iris måste vara kära. De här vägarna är alldeles nya och nybyggt område i södra Handen. Där har vi dem. Det har inte alls några personer. Utan det är ju två fartyg. Ingrid Horn och motorseglaren Iris. Hela området är ju döpt efter förlista skepp i Haninges skärgård. Arkens väg i Stora Arken. Örnens väg efter Lypska örn. Hela det där är ju det är temat i det området. Skepp som inte klarar sig. Nej, det kan man säga. Vi kallar det för förlista. Men det finns ju, jag vet ju som historien, motorseglaren Iris, den gick ju på grund, det var någon storm ute vid Nottarö och blåste på någon klipper där. Men där var all besättningsmän räddade. Medan på Ingrid Horn, den kolliderade med ett annat skepp beroende på att de höll igen på lanternerna på båten för att spara el. Och det inför det var en kollision och skeppet, det stora fartyget sjönk. Jag kör på lite här för att tiden går. Det är ingen men jag har lovat att vara klar till klockan 23 ikväll. Ja. Det här går lite snabbt för det finns ju i de här reglerna, policyn att vägnamnen ska vara språkriktiga och följa svenska skrivregler. Det är inte alltid de gör det, i alla fall de äldre. Och framförallt ska det vara korrekt skyltning. Jag ska visa på lite skyltar här. Då. Det här är ju en flådig skylt. Det har ju uppe i Brandbergen. Och det är inte kommunens skyltning utan det har man gjort där. Men man kan ju inte säga annat än att de är rätt så flådiga. Mycket med symbolen där också, kräftan. Finns på alla gatorna där uppe. Den här är något annorlunda, lite äldre. Det är en namnskylt nere i Hermanstorp. Som står vid vägkanten. Som någon boende där har knackat in i en stor sten och rest. Osängsvägen. Kanske ni känner till. Du åker känner väl till Osängsvägen. Så det är en liten annan. Men den får stå kvar som kuriosa. Den plockar man ju inte bort så gärna. Det är bra. Här har vi en flott skylt, en av mina favoriter. Det är ju nere i Årsta. Det är den som är på första sidan i min bok här som är den. Det är en handgjord av en person som bor där. Ja. Men det som är intressant i den här korsningen med de här fyra vägarna, det är den enda, i alla fall som jag har upptäckt, enda fyrvägskorsning vi har i Haninge
där det går ut på 4 olika vägnamn. Finns inte någon annanstans i Haninge. Så den är unik på det sättet också. Sen kan det finnas skyltar som, ja den där då, Sotes väg, var ligger den? Du visste? Ja, Häringe. Det är någon vikingahövding som heter Sote. Det finns Sotesborg där uppe, ja, uppe i bergen. Och då har man döpt en liten väg runt som heter Sotes väg. Så där kan det se ut också. Det är en kommunal skylt. Men man ska inte skylla kommunen för att den ser ut så här. Det är nog någon annan som har sett till. Det ser inte så trevligt ut. Här är jag alldeles intill här. Rutskytterrassen. Vad är det för fel på den här skylten då? Felstavad. Felstavad, ja. Det här är inte helt ovanligt felstavning på Rutskytterrassen. Kommunen har ju adress Rutskytterrassen. Ibland ser man det till och med i kommunala texter att man har stavat fel. Ska det vara med? T-E-R-R-A-S-S-E. Tår. Ja, det ska vi. Och det där ser väl inte heller riktigt rätt ut. Södra Jordbrovägen är ett långt namn. Är ord. Den är, ja, det är kanske inte alla som reagerar, men jag reagerar för sådana där. Men det blir inte så dyrt att göra en ny skylt? Ja, det är ju det. Då får de väl stå kvar, antar jag, av det skälet. Men det är ju slarvigt från början. Ja, ja verkligen. Ingen kulturläsning. Här då? Ser ni något fel där? Trafikverket som har satt upp. Stod här vid infarten när man kom från Stockholm och svängde av mot Handen och Tyresö. Brandbergen, den är rättad nu. Men det är ju, de lämnar ju det här till någon skyltfirma och kanske lämnar rätt stavning, men det blir fel någonstans. Det ser ju lite kul ut. Där då. Ja, den är också ändrad nu. För den fick lite kritik. Dalaröv. Dalmasarna gillade inte den där. Den var till och med uppe på de här lokala nyheterna på TV. Den här gjorde de lite nära av den här. Därefter byttes de ut. Tanken var ju god att få förkorta ner skylten till Dalaröv. Kommer vi in på det här med lite konkreta vägnamn. Vi ser hur långt vi hinner innan jag bryter. Men det här är lite som jag har i min artikel här. Då tog jag upp lite ovanliga eller lustiga vägnamn. Och den första, på tal om lustiga vägnamn, så börjar jag med Lustigsgränd. Vet ni var den ligger? Ja, det kanske står där. Nej, det gör det inte. Nej, jag vet inte. Nej. Om jag säger att Petrus Magnus Lustig var med på Vega-fartyget när de gjorde Vega-staden heter inte, men Nya Vega. Där är det ju, som jag sa förut, en 20-tal namn på besättningsmännen. Petrus Magnus Lustig var en, och han har hedrats med ett eget vägnamn. Det är lite lustigt, men det är ju intressant när man vet bakgrunden. Ja, just det. Det är inte han som har blivit förärad. Här har vi andra två vägar också uppe i Vega, Gaffelseglet och Storseglet. Där har vi det här att det inte finns vägen eller gatan eller någonting i efterleden. Det här är ju de två egentligen huvudgatorna med undantag av Vega Allé som går genom hela Vega. Så är det det här som ligger vid järnvägsstationen. Och det är ju segel som var på fartyget, eller segel på fartyget Vega, ja. Hade tre master. Gaffelsegel, storsegel och mesansegel. Men mesan kunde vi inte använda för det blir mesanvägen. Låter som ett kvartersnamn. Ja, det kan det ju göra. Men det är ju så, vi har ju som jag sa i Jordbro har vi väldigt mycket såna här namn, Nedergården och allt vad det är. Men det här var ju, jag ville lyfta de här namnen lite annorlunda. Hur kommer det sig att det heter Vega överhuvudtaget? Oj då. Nu måste jag titta på klockan för det är en lång historia. Men gör den kort då väldigt. Det var en villa som byggdes vid Vega på 1870-talet.
Den första stora villan, det var den som brann för några år sedan förresten, en gul villa, en gammal. Personen som bodde där var nere vid Dalarö när fartyget Vega anlände och på väg mot Stockholm med sin triumfresa runt från Japan och runt hela vägen via London och skulle ta sig emot Oscar II i stan. Stanna till i Vega, han var där nere och var så fascinerad så han åkte hem och döpte sin villa till Vega. Sen gick det bara farten. Vägen utanför fick heta Vägavägen. Sen rann det bara på. Så det blev en han vet inte om det, men när han levde skulle han vara stolt att det var han som hade döpt hela en hel stadsdel. Det var den korta versionen. Mm. Norrby centrum har jag bara tagit med på kul. För om man, ni ser inte om ni ser, men busshållplatserna där heter Norrby torg och Norrby centrum. Det är ett stort centrum och ett stort torg. Jag skrev någonstans att det är Sveriges minsta torg. Men busshållplatsen, någon gång i tiden har man ju tyckt att det här var Norrbys. Det fanns en anslagstavla där. Det var torget och centrumet. Men busshållplatsen, de här bilderna har jag tagit bara för några veckor sedan. Så de är, busshållplatsen heter fortfarande sådär. Vallavägen, det känner alla till. Var kommer det namnet ifrån kan man undra. Det är en liten kul historia därför att hela handen, gamla handen här är ju döpt efter Asa, nordiska gudasagan med Sleipnervägen och Utgårdsvägen och Bragevägen och allt vad det heter. Och då skulle man ju även den här vägen ha det namnet. Den skulle heta Vallhallavägen. Och när det tog upp i fullmäktige så då var ju kommunsammanslagningen gjort och Dalarö var ju med satt i nämnden. Där var det en från Dalarö som tyckte det var mycket klokt förresten att vi inte skulle döpa den till Vallhallavägen för då får vi ett dubbelnamn i kommunen. Det som vi nu kämpar med, men han såg det redan då. Så han tyckte att vi kan inte kalla den Vallhallavägen. Då föreslog han att vi tar bort några bokstäver så blir det Vallhallavägen. Och det var en oenig fullmäktige som gick med på det. Men det blev beslutet Vallavägen. Så det är egentligen ett nordiskt gudanamn i förkortad form. Sen kanske man undrar, varför Vallavägen? Om ni känner igen den så går den en krök och så blir det Torvallavägen helt plötsligt. Varför byter den namn? Det finns en förklaring till det med. Det var två vägar. Ja. Man hade ju en vändplan på Vallavägen längst ner och sen körde man in från andra håll och hade vändplan. Sen kom man på att man skulle öppna upp däremellan. Och på så sätt blev det ju två skilda namn. Här har vi ett par namn i Jordbro som inte heller har det här med väg och gata utan som du sa att det kan vara kvartersnamn. Men det är gatunamn. Pusshagen, Djuprenilen och så vidare. Pusshagen. Bakgrunden till det är ju att innan Jordbro byggdes ut så var det en äng där man firade midsommar. Midsommarafton med midsommarstång. Och lite byborna omkring samlades och dansade kring stången och festade långt fram på kvällen. Och varför då den där lilla platsen i hagen det kallas Pusshagen, det får man väl ha sin egen fantasi om. Men hagen kallades för Pusshagen. Djuprenilen ligger strax bredvid. Det är ett torp som heter Djuprenilen. Vet inte om alla vet vad en rännil är. Det är ett gammalt ord. Det är en bäck kan man säga som ligger lite djupt. Och de som byggde torpet där byggde alldeles in till. Det är Kvarnbäcken som går precis bredvid där. Som sen går vidare ner till Husbyån och ner till Årsta. De byggde alldeles in till den där Djuprenilen och döpte sitt torp till det. Och det sen när det revs så fick det här nya bostadsområdet adressen Djuprenilen. Ja, det här är ju bara, det är inte jag som har upplevt utan det här är en information jag har fått ifrån gamla boende i området. Däremot hade man ju det mitt emot den gamla gruppmarken där man det här är ju ungefär där
Höglundaskolan ligger idag, där var en äng. Ja, men det var ju inte, det fanns ju inte så mycket där. Nej, det gjorde inte det. Men det är i alla fall den historia som jag har fått att det heter så. Det här är ett vägnamn som jag många gånger har fått frågor om. Varför det heter Krigslida och Krigslidavägen. Det ligger i Tungelsta. Och jag har fått många som tror att det har med ryska härjningarna här 1719, att det var ryssarna som var här och kriga och man fick lida. Har inte ett smack med det att göra naturligtvis. Utan efterleden lida, det har vi många namn. Det är ju lid, det är sluttning. Så det, och det här krigs, det är ett gammalt svenska för krets, en stensättning, en rund stensättning eller någonting. Så det är en stensättning i sluttningen, det är krigslida. Som ni ser så finns det ju mycket sån där bakhistoria kring det mesta. Och nyinflyttare har ju inte en aning om såna här saker. Det är därför man får mycket frågor från nyinflyttare. Ja, Blåkullavägen, Kanadavägen och Sibirien. Det ligger ju tre vägar som ligger i lite olika ställen. Västerhaninge, Muske och ja, två i Västerhaninge. Men det är samma tema. Varför de heter så? Tror man i alla fall. Någon vet man. Blåkullavägen tror man att det låg några ängar där som kallas för Blåkullaängarna. Och varför kallas de det? Jo, bönderna, det låg längst ifrån gårdarna. Och det som låg längst bort, det var ända borta i Blåkulla. Alltså det var ett sätt att definiera. Exakt samma med Sibirien. Vimlar av Sibirien platser i Sverige. Och det är ofta åker och äng. I Västerhaninge syns kanske inte här för de sitter långt bak. Här står ju Sibirien. Det är ett namn som finns med på fortfarande på alla offentliga kartor. Det var samma sak där. Den åker som låg längst bort från gården, den låg borta i Sibirien. Och det var ett allmänt begrepp på gårdarna. Därför finns det många Sibirien i Sverige. Kanada. Det har också att göra med långt bort. Det ligger längst norr på Muske. Och det fick ju namnet torpet och området under när man emigrerade till Amerika den tiden. Och när man emigrerade till Amerika så låg ju Kanada längst norr upp. Och det var det som följde med här, att man kallade det som låg längst upp för Kanada. Att det heter Kanada och inte Kanada, det är en dialektfråga bara. Det kommer ur samma, alla de här tre. Jag kallar tema längst bort till det. Årsta havsbad har vi några roliga namn. Elektriska gatan. Vår bostadsväg. Sjögången. Det är ingen som är bäst från Årsta havsbad här förmodligen. Det var HSB som satte alla namn. Vår bostadsväg var ju ganska klart. Det var ju deras tidning, hette ju Vår bostad. Elektriska gatan, det var för att huvudmatningen av el, man ser stolparna högst upp där in till området, kom vängarna där och gick in till någon stor transformator. Och då fick den gatan heta Elektriska gatan, där ledningarna gick. Sjögången är ett modernt namn av en person som byggde en väg efter kanten nere vid Årsta havsbad. Och han tyckte att han hade hittat ett fyndigt namn där direkt ut mot vattnet, mot Torsfjärden, sjögången. Och slutligen bland de här namnen så har jag tagit med Askfatsvägen och Askfatet på Dalarö. Jag fick ta lite namn runt omkring, jag visste inte var ni skulle komma ifrån. Men Askfatet, det har ju enligt historien sin historia. Att när ångbåtarna la till där i Askfatsviken, så tömde de ju sin aska där innan de gick in från ångbåtarna från kolet. Och därför kallas det där för Askfatet. Och vägen fick heta Askfatsvägen. Nu hoppar jag över de här så vi kommer fram till lite spännande saker. Namnförvirring. Det är bara jag som tycker det är namnförvirring.
Haninge kommun, Haninge stad. Vad är vad? Ja, Haninge kommun tror jag vi kan vara överens om. Haninge stad existerar. Nej, men det har varit ett arbetsnamn för ett större område nu. När det ska bli regional stadskärna i Haninge, då skulle man ta de här Handen, Vega och konstigt nog halva Brandbergen. Här har jag sett en karta man ringer. De skulle få det lite statusfyllda namnet Haninge stad. Jag har varit motståndare till det där, inte för att man vill ha ett samlingsnamn, utan det finns ju många kommuner som har bytt från kommun till stad. Vi har ju Solna stad, Lidingö stad och Vaxholms stad och så vidare. Då kan man ju tro att Haninge stad är kommunnamnet. Man blir osäker på om det heter Haninge kommun eller Haninge stad. Men Haninge stad är i så fall en del av Haninge kommun. Haninge Handen då? Vad är Haninge för er? Ja, det är ju kommunen. Ja, är alla överens om det? Att Haninge, när man säger Haninge, är det i kommunen? Ja. Inte alla, alla här inne. Men jag kan tala om för att det är inte alla. Ja, postort Haninge och så vidare. Det ändrar man ju tillbaka sen. Va? Stationen, ja. Men det var, ja... Om man inte pratar om namn, tänker jag inte göra. Men det var ju någon politiker som ville dra på om Handen till Haninge. Som till och med sa... Niklas sitter och tittar ner. Det var inte du. Han tyckte Handen, det kan man inte heta. Det är en kroppsdel. Vi döper upp till Haninge, det är flottare, mer säljande. Sen kom efterträdare. Där kan jag nämna namnen. För det var jag sen jobbar jag ihop med då, Pelle Svensson. Som då var ett kommunalråd och såg problemet med det här trasslet med vad är Handen och vad är Haninge. Så då döpte man då tillbaka stationen till Handen och postorten Handen. Ja. Man ville ju också sudda ut Handen-namnet efter den här polismorden. Ja, men det har nog lagt sig nu. Men, från början så hade det ju lite dåligt rykte. Ja då, man hade lite dåligt rykte. Men då skulle vi behöva döpa om många stadsdelar idag. Jag tror det är mycket där för de vill byta till Haninge. Då skulle vi behöva det på många orter här. Ja. Och det var inte så vanligt. Nej, då, det låg. Men det var också att det var marknadsföringsmässigt mycket. Att man ville lyfta namnet Haninge, det lät bättre. Men alla är inte överens. Det är Handen då i Haninge kommun? Nej, det finns bara tre orter i Sverige som heter Haninge. Och de har vi på skylten här. Om man är i ortnamnsregistret och på de officiella kartorna som är namngivande så finns det Haninge på tre ställen. Två är kring Linköping och en nere vid Vättern. Det finns ingen ort som heter Haninge i den här kommunen. Enligt mitt sätt, men alla håller ju inte med mig. Och det kan vi ju se här. Det här hittar jag mitt i Haninge i september 2021. Handelsbankens lokal på Dalarö flyttar till Haninge. Och då tänkte jag, flyttar de tvärs över vägen? Eller flyttar de till Tungelsta? Eller flyttar de till Huvudskär? Eller vad flyttar de? Men för dem var det att de flyttade till Handen. Men de ansåg när man frågade dem, ja men Haninge, det är ju Handen. Här har vi en annan grej som var på tv för ett tag sedan. När man gjorde siffrorna här, inte de har bara fejkat, men... Jag reagerade när de skrev, kom ut med någon karta på och skulle redovisa alla skjutningar som har varit i Haninge kommun. Då var det två i Västra Haninge, fyra i Jordbro, tre i Brandbergen och tre i Haninge. Tänkte, fan kan de inte räkna? 2 + 4 + 3, det blir ju 9 i Haninge då. Det var samma där, de lyfte ut Handen som namnet Haninge. Och det är lite farligt när både tv och tidningar använder de här begreppsförvirringarna. För det förvirrar ju för vi som bor här. Vår identitet rubbas ju.
Får vi se om jag har något mer roligt. Ja, här är några andra exempel. Och du ska veta, Åke, jag har inte tagit upp Dammträsk. Jag tog bort den. Jag misstänkte att det skulle komma. Ja, för då har vi också fått sitta till 11 och diskutera. Men vi har ju den här, Nynäsvägen, gamla Nynäsvägen och väg 73. Har alla klart för sig vad som är vad? Man kan ju höra olika tolkningar på vad det här är. Det är Google som gjorde fel. Ja. Många vi har problem med. Ja, jag förstår det. Många skyltar gamla Nynäsväg. Ja. Men gamla Nynäsväg finns i Huddinge kommun. Ja. Det är så. Och Google, Eniro och Hitta och de här privata kartbaserna. Där får ju folk själv anmäla som de anser var fel. Och så sväljer man det. Och då får de ju en jäkla blandning. En del tycker sig si och ändrar så. Alltså det här är ganska klart vad det är. Vi har ingen gamla Nynäsvägen i kommunen. Den finns i Huddinge som du säger. Den heter Nynäsvägen, den väg som går utanför här, ända ner till Nynäshamn. Medans väg 73, den har inget namn. Den är inte namnsatt, det är riksväg 73. Men det är ju många som kallar den för Nynäsvägen. Man kan ju höra på trafikolyckor och en trafikolycka på Nynäsvägen. Då pratar de om motorvägen. Här är det också sån här lite oklar vad som är vad. Och de andra är solklara. De andra är solklara för dig och för mig. Vi har ju tre namn egentligen på Rudasjöarna. Vi har Lilla Rudan och Stora Rudan. Vi har Nedre Rudan och Övre Rudan. Och vi har Nedre Rudasjön och Övre Rudasjön. Vad var det då? Alltså jag har ju alltid sagt Lilla Rudan. Ja, då förstår ni att det är fel. Jag brukar alltid säga söder eller norra. På grund av att Nedre Rudan tycker jag inte om. För den ligger överst. Ja, det där är lurigt. Det är lurigt. Men det södra och norra Rudan. Ja, du ser. Kärt barn har många namn. Så är det. Officiellt heter det ju Nedre Rudasjön och Övre Rudasjön. Och det kan ni hitta på alla kartor och så vidare. Men precis som du säger, de förekommer ju. Ja, visst. Det är ju så att det är lite oklart. Därför vissa kallar dem för en sak och vissa för en annan. Jag vet ju vad Lilla Rudan och Nedre Rudasjön är. Men jag roade mig att söka på en sån här navigationsprogram. Om jag skulle ringa efter en ambulans eller någonting. Och så säger jag, nere vid Lilla Rudan. Slår du in dem får du ingen. Finns inte. Utan du måste slå in det rätta namnet. Och det som är problem när man skapar egna namn. Då finns de inte med i registerna. Och då säger de bara, det finns inte. Och det är lite farligt. Det kallades ju Lilla Rudan förr i världen tycker jag. Ja, men det var här för Lilla Rudan. Ja, det är ju bara. Men då kan man ju säga så här, ska man lägga in flera namn på samma sak? Nej, det är inte. Nej. Men det är så. Folket döper. Så är det. Brageparken, Rådjursparken. Det måste vara Brageparken. Ja, jag tänkte säga, lyssna på numera Stena Fastigheter. De kommer där. Det är samling med Rådjursparken för blomplantering. Man använder Rådjursparken. Jag såg nyligen någon som hade lagt ut det här rådjuret på tidningen. Och då stod det Brageparken. Det var någon som hade kommenterat. Nej, Rådjursparken heter det. Samma där. Folk heter Brageparken formellt döpt. Rådjursparken är folkets. Hette den inte Eskilsparken från början? Nej, sorry. Nej, inte Brageparken. Eskilsparken är en annan. Nej. Det har varit Brageparken sedan tidigt. För det är den där lilla berghällen som är vid Bragevägen. Ja, det är en bra bit till Eskilsparken. Det är åtminstone 300 meter. Ja,
Ja, men du har ju, du korsar Eskilsvägen och, när du kommer till... Ja, men Eskilsvägen går ju din skitvägen. Ja, ja, visst. Vi har olika, vi ser olika och uppfattar olika och det är så. Lillcentrum är sen klart. Mm. Lillcentrum eller Vikingaplan? Jag har aldrig hört talas om. Det heter Vikingaplan. Och det hette det. Jag är ju gammal i gården här. Det hette ju Vikingaplan. Vi sa Vikingaplan, vi sa Viking. Ja. Ända tills nya centrumet byggdes här uppe. Men då var det lite... då var det naturligt, det var lite affärer. Ja, vad ska man kalla det för? Ja, men det är det gamla centrum, Lillcentrumet där nere. Men många har kallat alla orter för vikingarna. Började på 40-talet, 30-talet eller 50-talet? Här så var det när man byggde ut då, och det är ju ungefär 40-talet skulle jag tro. 50-talet byggde man ju Bragevägen. Källvägen var först. Ja, Källvägen var först, men den har ingen vikinganamn. Den är en källa, en vattenkälla som låg där. Som... Men jag flyttade till Bragevägen 54. Och då höll man på och byggde sista delen av Bragevägen. Då var det bara en kort snutt, sen har man byggt ut den ända fram till Eskilsparken. Men då tycker jag definitivt att man ska kalla det för Vildcentrum. Inte Vikingaplan, för det är nya på Nilsen. Nej, tvärtom. Vikingaplan är det gamla. Ja, det var det. Ja. Det är sämre faktiskt. Ja. Det värsta är om man bygger ett nytt centrum, då blir det Lillcentrum. Eller som vi har på kommunalhuset här, gamla kommunalhuset. Är det det här som är här som är gamla, eller är det det trehuset som är gamla? Det är tre generationer kommunalhus eller kommunhus. Nu ska vi snart vara klar. Jag ska se om jag har mer här. Här var det vi pratade om. En sak här om sjön Rudan. Ja. Namnet var det kommer. Det finns ju de som man ser att det skulle komma från fisken. Nej. Det är från ett gammalt svenskt ord som heter röja. Ja, alltså det gammalt svenska ordet röja. Det var att man... Ja, man röjde ju Rudanområdet och byggde, så det kommer ju från det ordet. För det har ingenting med fisken att göra. Vad var det här, sa vi, för namn på det här stället? Eskilsmarken. Malmös plats. Ja, det närmsta är ju det som kallas Olof, eller döpte Olof Palmes plats. Det här läktaren och den här fontänen och det. Men hela parken heter ju... Eskilsparken, så Olof Palmes plats. Men det har inte riktigt gått ut, det är inte många som känner till. Det var lite mer intressant då när de här namnfrågorna var på tid när det var val var tredje år och det var borgerlig och det var socialistiska sidan. Då döpte man ju först till Olof Palmes park. Sen det hette det då, var skyltat hela det hette Olof Palmes park. Det var strax efter Olof Palmes bortgång. Då döpte man om Eskilsparken. Men sen när det var borgerligt så rev man upp det beslutet och döpte om det till Eskilsparken. Och så där höll man på lite. Och sen var det en koalition mellan Folkpartiet och Sossarna. Då måste man ju enas. Och då löste man det genom att kalla parken Eskilsparken och platsen Olof Palmes plats. Förlåt, vi tvivlade efter henne. Hur Olof Palme då? Hela denna parken byggdes den efter 1986? Nej. Den fanns då. Kan man inte visa? Jo, parken var det. Ja, det måste ju ha varit i alla fall före Olof Palmes bortgång. Eftersom då döpte man den där delen av parken. Det är en ganska påkostad byggnad runt omkring här och grejt. Ja, det är läktar och grejer där. Men det var före Olof Palmes bortgång eftersom den fanns då. Heter den så fortfarande? Ja, det har inte... Officiellt? Ja, officiellt. Det är inte bortplockat och det vill man väl kanske inte göra för det är också känsligt att hålla på. Plocka bort. Men det var ju lite politik. För den där var ju, det ska jag säga, att det var i alla fall inte jag och namnberedningen inblandade. Det här var politiska beslut. Nu ska vi se om jag kommer till slutet. Ja! Nej, men herregud, du har ju missat där du sitter för fan.
Va? De är minsta platsen vi sitter på. Ja, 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 men det är lite... Det, det får vi kolla. Det här är ju... Ja, känner ni igen? Det är väl fem städer vad jag kan tolka det som. Ja. Och varför lägger jag fram den här bilden? Är det någon som kan lista ut varför jag har valt ut de här fem städerna? Eller sju, en, två, tre, fyra, sju städer. Är det för att det är, som någon sa när jag frågade förut, att det är kommunens vänorter, men det är det inte alls. Och det är inte de städer som jag har råkat besökt heller. Vad kan det vara då? Varför vi tar upp det här idag? Nej, det är inte... Jajamensan, alla de här namnen finns i, som orter i Haninge. Ja. Hässleholm ligger efter Österhaningevägen. Ja. Så går ju ån och sen går en liten båge vid gårdsbanan där. Det heter ju Hässleholm. Och det, Hässel betyder ju Hassel, alltså det gamla ordet för Hassel. Hasselholmen. Och så det heter Hässleholm. Och Växjö heter ett torp som ligger precis vid infarten mot Österhaningevägen där på berget och så vidare. Trollhättan är väl den enda som inte är gård eller torp eller villa. Det är en ö som heter Trollhättan. Men visst, där ser man, namnen finns på massor av ställen. Sveriges vanligaste sjönamn. Det finns, va? Dammträsket. Det kan man inte, det är svårt att gissa, det är Abborrtjärn. Det är det vanligaste sjönamnet vi har i Sverige. Vi uppe i Norrland heter var och varannan tjärn det. Och den där boken kom ju ut 2014, som jag har sammanställt mycket av det, eller mycket. 1350 vägnamn, jag har tagit kanske 10-12 här idag. Så det finns några kvar. Och som skulle ha tagit dem, som sagt, var det en vecka här jag behövt. Men de finns beskrivna i den här boken. Den är lite gammal, 2014. Där det tillkommit en 60-70 vägar sedan dess. Det pågår diskussioner i kommunen att göra en revidering av boken. Jag vet inte på vilken väg jag blir inblandad, men jag har i alla fall fått en förfrågan att komma till något möte och diskutera. Säg att du ska ha en vägnamn, Kjell Erikssons väg. Det har Staffan Holmberg lovat mig. På min 50-årsdag kom han in och gratulerade mig och sa att när du har gått bort ska du få ett vägnamn efter dig. Jag brukar påminna honom om det när jag träffar honom. Det här har inte med vägnamn, det är sista bilden, sen är jag klar. Den är egentligen inte hit, men eftersom jag såg ett inlägg på Facebook häromdagen, en bild, där jag råkar stå vid den där runstenen. Och då stod det att man har flyttat runstenen fram till torget. Och jag reagerar, man har inte flyttat den dit, om man i och för sig gjort. Men jag skulle säga att man har flyttat tillbaka den till sitt ursprungliga läge. Man flyttade bort den när man byggde kulturhuset. Och nu står runstenen på den tomt som där den stod, så det finns gamla bilder. Jag har haft en karta där den var inmätt, så jag vet exakt på metern var den stod. Ja, vad sa du? Ja, det var han, artisten Emelonia. Och vad heter planen då? Evelonsplan. Ja, hade man fått gå tillbaka i tiden och döpa om eller veta det man vet nu, då skulle ju det här torget på Sidonstorget, det här Runstenstorget. Det hade väl varit logiskt. Men då fanns Runstenstorget redan inne i centrum, för man visste inte att det här skulle byggas och ske. Så det var redan förbrukat. Men var stod den här runstenen från början? Stod där. Exakt där. Exakt där. Ja. På metern där. Jag tror den stod någonstans på tomten bara. Men... Ja, den stod på tomten. Nej. Ja, men på tomten var ju stor. Ja, men uppför. Ja, den stod ju på tomten ut mot Tyresövägen som ja, den hette. Jag vet inte, den kanske lite gärna stod in i biblioteket. Nej, den stod där. Vad roligt. Ja, ja, då blir jag glad. Ja, den har jag stakat ut efter det här, har mätt från gamla kartor där den var redovisad. Var står det på den runstenen?
Ja, det står Aan och reste denna sten efter bla bla, bla det tog, eller vad det nu heter, vikinge och så vidare. Ja, men vad roligt. Ja, den är återställd på sin ursprungliga plats 2008. Det tillät ju då, det får inte kommunen bestämma, utan det var ju Riksantikvarieämbetet som tyckte det var en bra idé. Och idén kom från kommunen. Ja, men det var bra ju. Ja. Det var vad jag hade här, och hon är 10 över, så jag har en liten stund för eventuella frågor. Busshållplatser, bestämmer SR själv vad de ska heta, eller samordnar man det? Nej, det är SL kör det där eget race. Man kommer, pratar inte med kommunen och sånt. Man väljer själva. Man väljer själva, ja. Vi har ju velat att de ska samråda med oss. Man inte, vi vet kanske att den här vägnamnet ska byta namn. Och då blir det ju konstigt om de strax innan. Men de kör sitt eget. Och det är upplagt så att kommunen kan ha bara behörighet att döpa kommunala vägar och kommunala anläggningar. Inte busshållplatser. Inte järnvägstationer. Det var ju Trafikverket eller vad det nu var som döpte om, men på begäran av kommunen. Men kommunen kan inte ta beslutet, utan man kan ju tillgodose en begäran. Ja. Björn är i Gripsväge. Ja. Om jag kommer ihåg, han levde när ni satte skilt. Nej, inte. Det var väl... Jag är inte riktigt klar på historien, men den togs väl över. Men han levde inte. Vi var och pratade med någon grip där. Oh. Hans pappa hade startat upp. Kvarnen låg ju på ett annat ställe innan det flyttades ut till Nynäsvägen där. Men då köpte ju familjen Grip den där kvarnen. Och det var pappan till han som vi intervjuade när vi satte det där namnet. Och han var bortgången. Jag kommer inte ihåg vad han hette, du kanske vet. Ragnar Grip hette han, ja. Ragnar Grip, just det. Ja, Mjölnare Grip. Så det var, han var bortgången när vi döpte om den där. Jag har en hundfråga. Vi har en människoätande liten chihuahua. Och går vi inte port 73 får vi inte ta in hunden där när vi ska handla på Willys. Det var hänt. Men i Haringsund får man inte heller ta in hund. Men det går alldeles utmärkt. Det är aldrig någon som protesterar. Ja. Vakterna. Och då tänkte jag, så varför är det så? Då kanske snälla vänner, det är förmodligen bästa förklaringen. Men är det inte Haringsund egentligen 2 stycken fastigheter som är i en gata emellan? Och då har man samma problematik man har på Nordstan i Göteborg. Det är en gata, det som går emellan de 2 huskropparna. Men det är det inte inne i centrum. Det är privatägda sträckor fast de har namn. Men var det inte en gata en gång i tiden? Ja, en gång i tiden. Men sen när man gjorde en ny detaljplan så var det ju helt annan indelning och ägandeförhållanden. Så kommunen ägde ju sin del där. Sen var det ju centrumanläggningen som ägdes av inte hur många olika företag genom åren. Ja. Och de sätter ju sina egna regler, och det har väl... Kanske miljökontoret är ingenting emot. Det är väl mest för allergifrågor som man inte ska ha hundar i tätt bebyggt. Ja, det känns väl som är upp i 19%. Ja, visst. Det såg ju helt annorlunda ut. Ja, det var så jag tänkte. Kanske Nordstan med Postgatan och sånt. Ja. Det är ju fortfarande gator, fast det är inne i Nordstan. Ja, men det finns privata gator och kommunala gator. Ja. De här gränderna inne i centrum, men det är inte i kommunala. Jag ställde en kontrollfråga till kommunen, fick samma svar som du gav. Ja, då har svarat kommunen rätt. Då svarar kommunen rätt. Jaha, klockan är 20 över. Och, tackar vi. Tackar. Hjärtligt. Tack. Kjell är alldeles för... Du har varit med i gillet för länge, så vi har svårt att hitta en present, men vi ska hitta någonting bra. Annars brukar vi bjuda på både lite böcker och sådana här som vi har gjort, men det är svårt. Ja, men den här boken Vägnamn i Haninge. Men det ska vi fixa. Så vi uppskattar jättemycket att du ville göra det här. Jag har ett antal böcker med mig om någon är intresserad att köpa av den här
versionen 2014. Den är svår att få tag på i bokhandeln och så vidare. Jag förstår, så att det är världens tryck på den. Ja. Och ditt pris är alltså bättre än vad det är på bokbörsen och sådär. Så det kan vara en ren investering att köpa boken. Ja, den är ju snart antik. Beror på hur man ser det. Ja. Ja, vi tackar Kjell ännu en gång med en applåd. Tackar.